Ja, hej hej och välkommen till min kanal, det är jag som är Figgen. Och idag, ja, då ska vi försöka få lite gädda i Ultimate Fishing Simulator. Här är vi just nu. Och det finns 4 sjöar på det här stället och jagar på, eller på så här, fiskar på. Först ska vi förbereda vårt lilla spö, där var en fisk som hoppar. Genom att vi ska ändra drag. Hoppas det blir drag i den här videon. Och gillar du det här spelet, jag glömmer inte tumma upp klippet. Då ska vi se, baits. Lure så är det väl. Kollar här först. Det vi letar efter då är pike. Där hade vi pike på dig, men du är lite mindre, va? Där hade vi också pike. Vi har ju ändå 300 spänn, så... ska vi se. Här har vi pike. Dakino. Level 10, okej. Okay. Det är level 7, så att... Där hade vi pike. Ta den här lilla röda. Equippa den. Så ökar vi storleken på kroken lite där. Så får vi se om vi får någonting. Man kan också, om man är lite smart, vilket jag är ibland, är ju att man kollar här. På, här har vi pike. De blir som störst 25 kilo. Och straight slow, straight eller twitching. Det är olika fiske, eller tekniker med draget. Så att slow, då har jag lärt mig att man kan ändra hastigheten man drar in med F och R. Det är långsammast och sen så drar vi bara in det egentligen så här. Hoppas på att det dyker upp någon liten goding som vill nafsa på den här. Och då har vi straight slow. Och sen vanlig straight då är... vad heter det? Man drar in lite snabbare helt enkelt. Jag ska köra några kast här och se hur detta går. Den här sjön har jag för mig också har ett, är lite djupare. Den har något ställe som är åt 6 meter. Hade vi där? Det vet inte jag. Sen finns det några riktigt stora karpfiskar i de här sjön också. Nästa gång, ja, då tänkte jag jaga mal. Jag är fortfarande inte jaga. Utan ska, vad heter det? Är det här twitching, tror jag? Jag vet inte, vi ska se. Straight slow blir det. Ja. Vi ska fiska mål helt enkelt. Regna lite. Det vi också skulle kunna göra är faktiskt att man kollar igen på Mr. Pike här. Det finns otroligt många fiskar och fånga. Och eventuellt så köper jag väl DLC senare. Nu ska vi se. Morning, noon, light wind, clear sky, no rain. Och nu regnar det ju. Så hur var det man ändrade tiden? Jag kan ändra tiden på något sätt. Jag minns bara inte riktigt hur. Ja. Jag ska se hur man gör med twitching då. Jag kan få det. Kan det vara något sånt här? Det är lite högre hastighet. Drar jag i spöt hela tiden här nu? Det verkar inte funka. Fish won't bite. Okej, okay, nu är det straight. Twitching vet inte hur man gör. Och så pausa lite ibland. Det ligger en väldigt mycket vid ytan. Så vet jag inte om den är liksom vid sjöarna så här att det är alltid... Åh, oh, där var han, va? Vill du sjunka ner lite? Skulle vilja ha en tyngre historia på dig. Nu är det twitching. Hallå kameran, du har ballat ur. Vi ska ta oss ut här på en liten brygga.
Och till skillnad från de två andra sjöarna vi hittills har kört så tror jag det är mycket mindre fisk här. Det är nästan sjunkit till botten, ska vi se. Djupt det är här. Väldigt mörkt. Nu har vi lite fisk här i alla fall. Jag ser inte riktigt vad det är, men... Det finns också någon teknik där du faktiskt ska gå längs botten, liksom. Nu ligger du på ground. Det är en karpfisk, tror jag. Lift and drop fick jag nu. Vad det innebär. Det var den som hoppade. Ja, vi får köra på här ett tag så får vi se om vi får något. Bäst att byta drag faktiskt. Hårdare drag istället. Let's go. Jag är lite nobjällande fisk, men ska det vara så här? Att den liksom bara ligger på ytan. Här fick vi första fisken. Det är en abborre. Ja, ja. Jag har ändrat drag 100 gånger. Och bytt platser 100 gånger också. Jag har suttit där i 22 minuter totalt. Och det här är första fisken. Det är som på riktigt. Så där. Nästan en kilo abborre. Trevligt. Säljer vi dig. Ska vi ändra lur igen då? Kör ett vanligt skeddrag. Och där har vi en till. Tackar. Men ingen gädda. Noll komma åtta.
Här kommer något stort. Ändra till mete. Och så får vi se om... Jaja, jag vet inte vad det här är, men... Det är en karpfisk, va? Det stod ändå att gädda bet på mask. Därför satt jag på mask. Det var ganska stor krok. Vi ser hur det här går. Behöver pengarna också för att köpa ny equipment, så att alla pengar är bra pengar. En chub. Är det braxen då? Jag vet inte. 1,89 kilo i alla fall. Lämna gärna en kommentar vad en chub är för något. Det är vi. Chub up. Just det. Vi ska ändra den här floatline lite. Jaha, då fick vi en. Jag satt på ett larm för övrigt på spöt, så att får jag napp så pingar det till lite. För att då kan jag pilla med lite annat medan jag fiskar. It's sad but true. Var det en gädda där? Nej, det var det inte. Kom hit nu. Bream. Är det bream som en braxen kanske? 2 kilo i alla fall. Tjockig. För det som finns, och det är sån här rodpods tänkte jag köpa. För då kan man liksom bara, vad heter det? Ta och chilla lite. Där var det något som hoppa. Luta sig tillbaka, läsa en bok kanske. Samtidigt som man fiskar. Digitalt. Jag har hållit på i 44 minuter nu och det är inte många fiskar idag. Alltså. Det är mycket mer svårfiskat än vad det var på det andra stället. Jag har också tagit bort en mask och en mindre krok. För att se om det hjälper. Här kommer en redig baddare. Hallå så. Det måste vara en karp, va? Come on, boy. Kom hit, säger jag. Där kan vi få allt som finns i den här sjön utom det jag är ute efter. Så där då. 10 kilo karp! Tackar! Nu kan jag vara med i karpligan! Ja. Nu ska vi köpa en sån där ställning då. Den här kan man använda elektronisk indikator till. Och då piper det väldigt mycket. Men den här är bara till den här klockan jag har då. Så när man gör, vi tar det här. För man tycker på. Kastar ut. Sen är det väl bara du igen. Så. Och då kan man ha flera spön ute. Då sitter den här lilla bjällran här. Så fort någonting hugger. Och så tar man och bara, kan jag tro det egentligen hur många spön som helst. Jobbigt och stressigt blir det ju bara då om den nappar på alla. Händer något? Ser vi inte heller vad det är. Alltså jag kan ändra kameran också. Men nu blir det lite, vad heter det? Jag är lite nyfiken. Verkar nästan bättre att veva in snabbt.
en till karp. Väldigt mycket mindre den här gången. Men jag ger mig inte. Jag har hållit på i 48 minuter. Vi ska ha en gädda. Om det är så det sista jag gör. Here we go again. Det här verkar vara lite vildare. Come on boy. Hoppas vi att det är något roligt. En karp. Fan, 2 kilos karp. Vad äckliga grejer den hade på här. Det ser ut som någon har lött den liksom, att den är lödad. Oh well. Money is money. Byter vi sjö. Jag glömde ta med mig roddet. Ja, då vet man det till nästa gång. Att man måste ta med sig den här ställningen. För att när man flyttar dig. Okej. Kanon. Det här måste vara en liten fjant, va? En tjubb. Tjubb, tjubbidubb. Drar vi sista kast. Men gädda verkar inte bli då. 57 minuter. Jag har nog litet också, tror jag. Snabb och litet. Whippit. En till chubb. Ja, kära tittare. Det blev ingen gädda. Jag hoppas ni tyckte om det här avsnittet ändå. Det blev ändå 2 abborrar på drag, va? Så det är väl alltid något. I guess. Nästa gång, ja, då ska vi försöka få tag på en redig mal. Så hoppas ni ser fram emot det. Tack så jättemycket för att ni har tagit er tid att titta. Lämna gärna en kommentar, tryck gärna tummen upp och glöm inte prenumerera. Så ses vi i nästa avsnitt. Ha det gott nu. Hej då!